Bananmask. Verkar sammandragande och rengörande. Allt hållt i någon liknande form. Mosa banan och pressa ner nu. Droppar citronsaft. Ja, okej, jag är lite skeptisk mot att ha citron i ansiktet. För det känns som att det här kan skada ögon eller så. Ägg och citronsaft. Nej, men min känns fortfarande som ett skal. Vispa en äggvita med 1-2 teskedar citronsaft. Rengörande och bra för fet hud. Ja, men den är ju till dig då. Äpple och honung. För en hud som blir mjuk och fin. Ett rivet äpple. 5 teskedar honung. Blanda ingredienserna ordentligt. Äggsmeten med citron. Den stelnar i ansiktet. Den fastnar som ett skal. Ja. Det känns inte alls speciellt skönt. Plus att gurkan svider i ögonen. Det känns ganska obehagligt faktiskt. Jag kan inte säga att det här känns fast på något sätt. Ja, det känns som någon har nyst mig i ansiktet. Nej, jag känner ingenting av den här äppelmasken med håren. Det kanske kommer efteråt, men den var svår att få på ansiktet. Hela min mascara är i ogurkan.